Hej och välkomna till GTA-serien på Dunderspelar. Ja, ja, nu är det grejer på gång. Adrian Cam. Nej, men du kanske du ska det. Ska jag säga det? Ja. Adrian Cam. Valter Andreas Cam. Ja, okej, okay. Samtidigt. Min Cam vann, för jag redigerar. Ja, okej, okay, det här är min Cam då, Valter Cam. Det vi ska göra är att vi ska göra en trippel heist. Det är ju inte en jätte heist, utan vi ska råna butiker. Och kan vi börja då? Ska vi råna butiker? Men kolla. Zoom. Jag är zoom här. Nu så här häftigt typ så här, vad heter de där filmerna? Jag flyger in i en vägg. Flyger in i en vägg. Ja. Zoom. Där är Andreas. Zoom. Här är Kalleb i plan. Ja. Här är Walter. Och sen vart är du, Adrian? Högst upp. Högst upp. Där. Där. Är det du? Nej. Ja. Är det du? Vart är Andreas då? Där. Är ni på bås? Nej, nej, där. Inte. Där är Andreas. Där är du. Okej. Okay. Här, ju är jag. Här, ju Andreas. Här, ju är Adrian. Och nu kör vi. Let the råning begin. För all del. Och vad händer efter vi har rånat? Ja, det kommer jag inte ihåg faktiskt. Jag rånade med rocket launcher. Ja, det är bra. Kom igen, skydda och spränga. Jo, när vi har rånat ska vi get the fudge out of here. Vi har ett pick-up plane som våran Baloo, Kalle, kör. Men kan du skynda dig då? Kan du fucking hosta upp stålarna? Ja, just det, just det. Just det, just det, tack. Just det. Alltså, jag är ju desperat behov av... Du! Han dödade mig. Han dödade dig? Ja. Oj. Mitt stora problem är att jag kom via fallskärm. Jag har ingen bil, så jag får springa en bit. Jag kan plocka upp dig, för att jag har världens bästa escape. Kolla, Adrian. Kolla, Adrian. Jag tittar. Va? Ja. Men det förstör ju lite upplägget. Ja, men vadå? Förstör ju väldigt mycket. Jag tror att artigt tackar nej till din skjuts faktiskt. Vadå? Vi är Kalle som är våran flygare. Ja, men vadå? Jag flyger inte. Jag åker jättelångt. Med helikopter. Jag måste få lite stjärnor. Jag blev butchad i min del. Ja, det gjorde du. Fan, han dör. Vi ska i alla fall till Kalle. Ska Kalle plocka upp oss i sitt Baloo-plan. Ja. Sitt riktiga Baloo-plan. Jag måste åka under det. Jag åkte under bro där. Åh, herrejävlar. Här kommer jag, Adrian. Jag sa ju att jag inte var en helikopter. Har du stjärnor fortfarande? Ja, jag har två. Där. Polisen kommer här. Kan jag skjuta ut i helikopterna? Jag kan. Men jag kan visa, jag kan göra så att de vet. Nu drar vi. Jag vet inte riktigt vart Kalle kommer hamna någonstans. Du ser han på kartan. Jaha, fan, där, okej. Okay. Eller det där var Walter. Jag följer efter dig, Adrian. Jag måste gå under bron. Jag måste hålla uppe illusionen om att jag inte är... Vart är Kalle på kartan? Vart är Kalle på kartan? Där borta, okej. Okay. Kalle på kartan, Kalle på kartan. Nu kör vi. Det kanske inte är världens mest planerade heist, men... Nej, jag var ganska bra planerad, men sen kom Walter och hade helikopter, trots att vi tydligt skulle åka... Ja, men varje heist behöver ju en helikopter minst. Ja. Nja, nej. Och sen så, jag misslyckades på det sättet att jag blev dödad. Ja, så det är alltså jag och Kalle som inte har fuckat upp än? En. En. George Clooney är mycket missnöjd, för det här är ju Ocean's Eleven-avsnittet. Ja, precis. Jag är efter det, Adam. Jag håller koll så att... Nice. Du ser, jag lyser på det. Nej, det är inte jag som lyser på det. Det är inte som... Men du, är det din skugga jag ser över mig? Ja, det kan det nog inte vara faktiskt. Eller jag vet inte. Där åkte du rakt. Jag tar polisen. Gör det. Gärna, ta polisen. Sluta upp med det där! Lämna Adrian i fred! Åh, åh, åh. Han åkte rakt in i träd. Det var väl bra. Hur går det för er? Eller hur går det för dig, Andreas? Det går jättebra. Jag är snart där. Nice. Jag tror jag börjar närma mig, jag med faktiskt. Det finns en hamn, du kan köra upp igen. Nej, oj, min bil spinner out of control. Ja, det är lugnt, jag kan putta dig med ta min... Ta vägen så kommer till vänster. Jag ser det. Jag har satt en waypoint. Ja, oh, nice. Waypoint! Waypoint! Adrian, polisen ser mig inte ens nu. Jag är din hök i skyn, Adrian. Nice. Säg bara vad jag ska göra så gör jag det. Tackla mig. Tackla dig? Öka svårighetsgraden, baby. Waaah! Jävlar. Du sa ju. Jag ville bara testa vad du kunde göra. Kan du tackla en polis då? Måste göra oss av med bilen också. Yep, bevismaterial måste bort. Det är framme också. Där, oh, jäklar Walter! Där höll jag på det. Ja, jag åker också in i tunneln då. Ja, gör det. Fan om din explosion dödar mig också. Va? Jag kommer inte dö. Kommer du inte? Nej. Jävla Lester, inget stör. Vänta till nu Lester, vi har vår egna grej igår.
Det här är inte bra. Jag sa ju att det inte var bra. Heist. Jag bara se till så bilen sprängs. Jag är på väg. Är du redan där, Andreas? Ja, jag håller på att tända eld på min bil. Där sprängdes den. Nice. Snyggt, Andreas. Du planerar allting. Jag vet. Som en riktig yrkes... Nej, polisen. Låt mig vara. Jag är bara en helikopter i en tunnel. Har ni aldrig sett en helikopter i en tunnel? Är du ute ur tunneln än? Nej, nu är jag ute ur tunneln. Jag klarade hela tunneln. Nice. Zim, zim. Så här ser det ut när man åker efter en heist. Eller en hemmagjord heist. Ja, du, det var ju inte en bra heist för dig. För dig var det mer... begravning. Ja, begravning. Ja, jag kommer inte bjuda han expediten. Du, jag har märkt en sak. Att min... Ja, men jag har inget gummi kvar överhuvudtaget. Har du det? Nej, kolla. Du kanske får ta mitt my offer och hoppa in i den bästa helikoptern någonsin. Klar nu då, first person. Jag ser ingenting! Nu lossnar det. Ja, där, nu kommer jag igen. Jag vet att jag var i en tunnel ett tag. Jag ångrar det. Och där är du tillbaka. Ja. Notera att jag kör så här bra utan någon gummi överhuvudtaget. Ja. Jag tacklar den där polisen åt dig. Du tacklar mig. Jag kommer den första kämpen. Simmar. Shit, så jävla mäkta verkligen. Vågor! Åh nej, se upp för dem, de är färdiga. Alltså jag tappar kontrollen, det är som att köra på is i Mario Kart. Safe. Jag är framme, jag sitter i planet när jag har förstört min flyktbil, allting. Jag får inte igång min bil! Ska jag åka fram till hamnen och plocka upp den kanske? Jag vet inte, de har sett oss nu. Polisbåten. Oj, ja, då borde vi verkligen skynda oss. Alltså, det här går inte bra för mig. Så, det är dags för er att step up your game. Jag dog. Och precis då så gick mitt roteblad sönder när jag laddade. Och om jag inte har tur, så varför inte här, va? Det var en konstig mening. Men skit i det, för att jag har en jävla båt som jag ska åka ut och bli räddad. Nej, där är planet! Jag fixar det här åt er! Fuck you, polisen! Du tar båten. Det var... Ja, man kan inte skjuta ut det där flygplanet. Jag fixar det här. Jag fixar polisen åt det. Jag vet inte hur man skjuter. Alltså, jag har några jätteproblem. Jag kan inte skjuta ut saker när jag är i dem. Du kanske inte kan skjuta ur en båt när du kör den. Alltså, du kanske får kliva ur förarsätet, så att säga. Oj. Nej, jag gick på grund. Nej. Titanic. Hur går det för er? Alltså jag kan plocka upp dig, Adrian, jag har en båt. Och sen tar jag ut dig till vattenplanet som var planen från början. Jag står här vid klipporna i flip-flop. Ja, klippor är min bästa fiende. Jag struntar oss nu och går på valt och ställer. Ja, jag bryr sig mer om valten. Hoppa, skynda! Polisen är på väg. Hoppa in! Jag gillar att vårt plan är hälften under vattnet ibland. Skynda! Jag kan inte göra så mycket åt det. Det blir jag inte. Kör, bara kör! Det är synk. Ja, där är vi under vattnet typ. Åh, nu kör vi! Båtar är sega. Ta det, polisen. Skjut dem. Försöker den. Skjut dem. Nu vet de inte vart vi är, Kalle. Det kommer en... vet inget. Det kommer en till. Det kommer en båt till. Jag tror du tog den. Nej, kapten hade dock fysik på oss. Okej, nu måste vi dra till. Där kommer till. Jag plockade en båt. Jag åker på det här hoppet också. Vilket hopp? Det finns inget hopp här. Det är stor sten i alla fall. Det är en sten! Det är en hopp! Det är en sten! Ja, det kanske var en sten. Nu. Hoppar in i aeroplanino. Vad gör vi? Vi sitter ihop! Så synkroniserat också! Åh, vi fan coolt! In i aeroplanino! Aeroplanino! Hur fan simmar jag upp då? Jaha, de får sitta så där. Uh-oh. Skydda Adrian. F. Det här ser bra ut. Det här ser jättedåligt ut, Adrian. F, Adrian. Jag måste över till andra sidan. Jag trycker på F, men... Så. Nu kör vi! Ja, kör! Nu kör vi! Nu kör vi! Aeroplanino! Vilken heist! Vi är fan under vatten. Ja, jag vet, för mig är vi också under vattnet ibland. Åh, vi akta, drar. Akta! Nej, jag dog! Nej! Oh my god! En tredjedel av våra loot. Jag antar att det blev väldigt cool musik där. Shit, vilken actionscen. Vi är inte in the clear än. Ser jag dig? Jag ser. Kan du skjuta då? Nej, jag kan inte skjuta i flygplan. Jag kan skjuta. Ifall du gör så att helikoptern är på min sida så kan jag skjuta. Nej, vad gör du? Vantar! Vi visste hela tiden att man skulle vända så jag skulle vara. Exakt, vi visste det. Det var planen från början. De ditchar mig, Adrian. Och sen den jävla helikoptern som är efter mig.
Ni måste göra ett coolt slut nu på, i flygplanet. Vi åker ut mot horisonten. Ja, precis. Vad coolt detta är. Vi kommer klara det. Vi kommer komma undan. Nej, jag vet inte hur många dollar jag fick. Och vänta, jag håller på att komma undan. Det kommer här ute nu så. Jag har dött tre gånger tror jag. Ja, jag ser att det ryker. Oj. Jag kommer undan. Vi kan inte komma klara oss undan. Jag vet inte, ja, jo vi klarar. Tänk så här, är det mig som de ditchar som är den enda som klarar det här, den här isen. Kolla, se, de blinkar, det blinkar. Oh shit, det kommer någonting där ute i vattnet med mig. Det blinkar. Ja. Du är in the clear. Låt mig vara. Vi klarar oss. Nej. Vi klarar oss, vi kommer undan där. Nej. Kom ni undan? Vi klarar det, jag klarar det. Och jag landar på stranden. Fint som en fjäder. Magplask men ändå. Jag tycker det blev ett, tror det kan bli ett jäkligt grymt avsnitt faktiskt. Jag dog tre gånger och jag kan ju ta på mig att jag misslyckades. Men ja, ni andra skötte er väldigt bra. Hur vi fastnade i en polishelikopter när vi lyfte där. Ja, det var coolt. Tack för att ni tittade på det här Ocean's Eleven avsnittet. Ja. Det kändes kul. Nästa avsnitt blir ett pangebygget avsnitt. Hej då gott folk.